Tjena Max Nyman och välkomna till ett nytt avsnitt av Super Mario Maker 2 Race med Adam och Elias. Jag är inte här. Nej. Jag är här. Ja, okej. Okay. Ja. Adam var inte här förra gången, men nu är han här. Jag är inte här den här gången heller. Heja klacken är borta också. Ja, just det. Och det är standardregler nu igen. 20 minuter, flest vinster. Men jag har ett skadat finger så jag borde få 5 poäng. Jag har faktiskt jättelite ont i min nagel på högerhanden, så att jag också... Ja, det ser, som ni också kanske har märkt på den här korta stunden har funnits där, så finns det också nu en timer på sidan. Så för alla er som har klagat, eller jag predikar bara att ni kommer ta, alltså, att ni kommer klaga, men den timern har ni inte sett förut ifall det har varit 3 pers. Men nu kan ni se den. Så. Har inte ni hittat rätt eller? Ja, det är red coins. Aha. En i varje dörr. Ja, det var. Jag tog den längst till vänster. Jag tog den uppe höger. Eller jag håller på. Fan. Shit, jag måste värma upp känner jag. Åh, vad jag känner att jag måste värma upp. För fan, vad dåligt. Ah, jag behöver en hejaklack. Men hur... Vad, har ni hittat låsta dörren ens? Den är i början. Men där har han nyckeln. Nej, jag har inte nyckeln. Varför sa du det där om låsta dörren? Man får inte prata om låsta dörrar utan en nyckel. Jag har coinet, men... Du har inte tagit i har du Marcus tagit... Marcus har sista. Man har inte... Jag har inte en coin här och... Nej. Jag ser coinet till vänster. Mm. Oh, där ja. Okay. Mm. Så här är dörren. Okay. Ja, där uppe var dörren. Men då kommer han ut i den här dörren. Nej, inte den dörren. Den till vänster. Den dörren. Åh, det var det här jag började. Jävlar, jag fick en nyckel. Jävlar vad nyckel jag fick. Oh! Nej! Nej! Jag såg inte ens att det där bytte... Bytt ägare. Ja. Nej. Ja, oh, det... Man ska ja, det är samma... Oh! Det är samma... Nej, vad fan gör du? Fan, dryga ni. Jag snyltade. Jag har väldigt mycket input delay, har jag märkt. För att jag har igång alldeles för många program på datorn. Det är sjukt störande. Fy fan, jag skulle aldrig kunna köra genom previewen sådär. Nej, inte jag heller. Även om jag har ett capture som har en jävla liten preview. Alltså, det har fungerat jättebra. Men just nu gör det inte det. Så jag kör med dubbel lag här. Men vänta nu, om Elgato har väl inbyggd en encoder? Eller det borde väl inte lagga mer om du har fler. Den är här nere i hörnet. Vart är det? Ah, där! Där! Nej! Jag glömmer bort att man inte kan studsa på de fiskarna. Jag gjorde allting och ni bara snor allting. Kan du... Det där får inte vara slutet. Men då blockerar dörren tills jag kommer, så är ni jättesnälla. Det var... Adam! Jag råkade klättra. Ja, men ha! Det var slutet, ja, det är slutet. Halv poäng. Yes! Oh, jag fick ett halv poäng i alla fall. Ja, du fick också ett halv. Ja. Oh. Fan också. Fan vad gött alltså. Det var en bra vinst tycker jag. Mm, välförtjänt. Jag gjorde jättemycket. Jag till och med, alltså, folk som kollar på den här videon måste typ ragea på vad jag gjorde. För att jag var så out of shape att jag glömde av var jag var mitt i banan och gick runt i första dörren även fast vi hade redan låst upp andra. Och... Vad händer med min? Åh jävlar, vad håller du på med? Jag vet inte. Minecraft ville säga hej. Jaha, Minecraft kom upp. Ja, okej. Men du ska inte spela Minecraft nu, Adam. Det var inte det jag försökte. Okej, okay, Marcus, du kan vänta tills vi har fixat nyckeln. Ja. Ja, ah, okej. Okay. Det är så du spelar ändå, så... Jag går åt höger. Nej, det var nyckeln. Så studsar jag upp här, så hoppar jag ner här. Hoppa på den där.
Som hoppar på den i luften. Vad fan, varför tryckte du ner mig? Hur långt ner går det här? Fan. Vi bara står och väntar. Jag har glidit i typ 500 år. Ja, jag kollar på din. Det tar aldrig slut. Nej, det är en vertical. Oh, okej. Okay, aha, ni. Aha, jag ser oss. Du gör ingenting. Det är tur att jag inte träffar den. Ja, man måste falla snabbt. Nej, fan. Ja, nu gör du ingen. Nu kan du bara ground pounda. Nej då, jag kan inte ta mig upp. Ja, men det är lugnt, jag kommer få den snart. Ja, men eller så skiter du i det. Jag var millimeter från att träffa den. Fan, skjut på dem här. Nej. Varför då? För jag är smart. Finns det en annan väg? Såklart det finns det. Varsågod. Tack. Nej, är du dum? Ja, men det är bara att jag tog livet av mig också. För ja, du dödade mig nämligen. Nej, hur fick han tillbaka den? Nej. Whoop. Ja, men jag fastnar här nu. Slå inte om den, låt den vara på blå. Nej, varför gjorde jag det? Jag ville ju spinna grejen, skiten. Ja, tack. Okej, okay, sådär. Snälla, kan jag få ett mål? Nej, men... Så vinner han. Nej! Jag har ingen aning om jag vinner, det är folk som skrattar åt mig. Jag tror, ja, tack. Jaha, Marcus, du kunde ju ha skippat allting bara för att veta det. Nej! Warpen till målet var precis vänster om, du vet, månen alla on off switchar. Va? Ja, men fast jag råkar ju studsa upp, eller jag råkar hoppa högt, ja. Efter. Ja. Mm. Exakt, så hade du inte gjort det, då hade du bara kunnat walta till vänster liksom. Fy fan. Ja, oh, Marcus. Det där var orättvist, tyckte jag. Jag tycker vi kickar Elias från våran grupp. Har varför? Inte redan gjort det? Varför? Va? För att du vann. Han gör ju ändå ingenting. Ja, exakt. Du gör ingenting och så bara vinner. Ja, oh, fan. Jag hatar när det händer. Det är ni två. Ni gör ingenting och vinner. Jag är den enda som spelar ärligt. Det är därför du förlorar. Jag vet. Det är det som är det sorgliga. Det enda jag gör i början är att ta upp folk. Vem är Luigi? Det är jag. Åh, ge mig den där. Oh, tack, tack. Någon var snäll och gav tillbaka. Pay it forward. Ah, rakt i fejan. Ja, vi vill att den ska vara... Eller? Nej, fan, det är jättelaggat. Men... Så att jag hoppade aldrig, så jag bara gick in i den där. Fan, det är Marcus. Nej, dumma jävla twisters. Ja, twistersen är så jobbiga. Ja, jag hade ju inte varit här om allting hade bara gått som det ska. Okej, jag får göra så här helt enkelt. Så. Fan, skammen alltså. Sådär, nu. Jag kommer i fatta, det är lugnt. Det är inte min dag idag alltså. Hej. Hey. Det var inte min dag igår heller, så jag vet inte vad jag klagar på. Jaha, du är för liten, du kunde inte... Ja, exakt. Vänta, vart ska man? Ska man ner här? Jag tänkte göra sådär med, men jag... Aha! Åh, vad nära man är! Åh, vad nära man är! Nu är ju frågan om jag vill bara ge vinsten till Marcus eller vänta. Jag tror inte det är mål efter, men... Du tror inte det? Eller tror du det? Vi har ju kört jättekort.
Men jävlar, det slogs om. Vänta, va? Nej! Ja, det är Adam! Ja, det var Vinsta var direkt efter. Vind då, Marcus! Ni vet att om man var riktigt bra och gjorde typ en triple jump eller någonting uppifrån pipen, så hade man nog kunnat klara det med perfekta twirls. Jag funderar på det, men jag tänkte att jag brukar alltid satsa på det, så brukar 99% av fallen vara fel. Mm. Alltså, jag gjorde det hoppet, men jag kom inte fram för jag är kass på att twirla och hoppa. Mm. Jag var ju stor när vi kom in dit, så jag hade ju kunnat damage bussa uppe på, men jag ville liksom inte ta skada. Så att det gick liksom aldrig. Ah, ja. Tack för vinsten, Andreas. Mm, varsågod. Hur fan var det hard? Som öppnade dörren för dig. Va? Öppnade du dörren för mig? Ja. Det var Adam som såg om. Var det inte du som gav mig vinsten? Nej, det var Adam. Aha. Jävlar, hur ofta ingen nuddar varandra här. Jag har den åt sidan. Hej då! Oj! Jag åker långsamt tillbaka. Bort! Nej, vad? Vi ska åka med den här. Jävla douche, ja. Nej, men hallå! Nej, men... Det var... Jag gjorde väldigt fel. Ja, eftersom det studsade så fick jag aldrig så här fäste på marken, vilket gjorde jag liksom att... Oh. Nej, jag hinner inte. Alltså gud, jag hatar allting. Ja, jag hatar online. Allt alltså. Fomsy online går aldrig bra ihop. Nej. Nej, men åk inte iväg. Jag ja, tror den, ja, jag tror det är en thwomp här. Ja, den där översta thwompen är borta. Va fan. Då är det give up, eller? Om man inte kan hoppa till höger. Nej, det går inte. Det är give up. Eller start over. Nej. Nej, give up. Får man bara en chans tycker jag inte det är värt. Jag trodde vi hade den regeln att det är en chans du ger upp. Eller då startar vi over en gång. Ja, men kanske en ja, vi kanske hade det förut, men det brukar aldrig gå andra gången heller. Why? Plus att jag vill ju vinna så. Jag vill vinna. Nej, va? Varför vill du vinna? Nej, okej, du har rätt, Marcus, jag vill inte vinna. Jag fan vill vinna liksom. Out of the underground. Out of the underground. Kolla, jag är Mario. Jävlar vad min sån timer ser fin ut alltså. Outkeyad och grejer. Jag ser fan ut som att den ska vara. Det ser inte ut som att det är spelet den som visar den här. Åh, oh, det var en spikjäkel där. Nej, flytta på dig. Vad fan flyttar på dig? Nej, fan. Boosta inte på mig. Nej. Nej, fan. Jag wow! Yes. Var ska man? Nej, men vad skit. Man ska ju upp dit, men det är ju... Jaha, så måste man bara tajma det. Jävla jobbigt. Ja, men. Skojar mig. Jag måste ta det mer lugnt. Jag känner att jag är så jävla out of shape just nu. Så säger jag det och dör direkt. Instant. Bara, jag måste bara expressa hur mycket jag hatar sådana växter som åker ut pipe snabbt. Mm, ja, det är där munchers röda pipes är det värsta. Det går bra här nu, fast ingen checkpoint, vilket inte är nice. Nej. Han bara sa nej och ville inte visa sig. Sådär. Ser ingenting. Åh, oh, det där är läskigt. Kasp. Nej, men varför går nu så jävla snabbt? Jävla man, så jävla snabbt. Jag vet inte vad jag ska göra här. Jag gömmer mig. Jag är rädd. Jag tror jag ska... Ja, sådär, ja. Okej. Okay, Elias kommer vinna här, alltså, för att jag har inget hopp i livet. Jag kan dö här, bara så ni vet. Manchen som hoppar ut så fort, fort, jag fort. Jag såg någon dö där. Ja, hej, det var jag. Ja, hej. Va?
Va? Missar jag någonting? Ja, jag kan hoppa upp dig. Jag ska bara vara bra. Ja, det var jättedålig timing. En wiggler var liksom precis på det sämsta stället. Vad fan skojar du med, eller? Kan du bara... Okej. Okay. Köttbulle död. Man kan inte komma upp här. Okej. Okay. Oh shit, den såg jag inte ens. Ja, oh, checkpoint. Vad dog jag verkligen precis innan en checkpoint? Ja, oh, men hade du inte kommit hit upp än? Jag dog på den där wigglern du vet som var där precis. Ja, oh, okej, okay. Ja, den var precis innan checkpointen. Det är vid checkpointen. Det var härligt. Läs kom alltså sist till checkpointen. Jag kan inte komma upp här som stor. Varför kastar du... Nej, skojar du mig? Jag tror inte någon kan överleva om man inte är stor nu. Åh, oh, det här var jobbigt. Men vi får ju vara stora, Marcus. Man får ju vara, men man vill inte. Men vad fan? Men Adam, jag studsar på den här raden nu, så han är konstant till höger. Hur kom du upp, Adam? Nej, jag studsade på den. Aha, för mig är han Marcus röd. Marcus studsade inte på den. Nej. Marcus var snäll, jag var elak. Ja, det är kört för mig. Jag kan inte komma upp där. Om inte jag damage boostar. Ja, varför liten. Inte damage boostar? Kör lite. Ja, jag får försöka igen och inte ta förlora svamp. Alltså gud, hade jag inte bara dött där så hade allt varit så mycket bättre. Extremt besviken för mig själv. Oh shit, det går inte för mig att klara heller. Det är Adam och sen är det ingen mer. Här, det går inte att komma förbi här. Den har blockerats. Ah! Oh, du, vänta, du är här! Jag tror det var Elias. Då är det helt kört, då är det bara giva. Ja, nu dog jag av en muncher. Så jag måste ta livet av mig. Tror du att Elias var bättre än mig, Marcus? Nej, jag tänkte att du var högre upp och så var vi här nere, va? Nej. Nej, du var ju först. Jaha, kom ingen högre än så här? Nej, jag har inte kommit... Jag kan inte komma förbi wigglern så att jag inte liksom kunnat komma förbi. Så. Nej, det är kört oavsett så att det är egentligen bara give up. Ja, men då. För att det här blockeras så fort jag hade gått en gång. Jag tror det tycker jag var riktigt dålig. Ja, riktigt dålig. Det blir ju så. Det var, där var det sådana one-off-block som hela tiden åkte on-off. Och så var jag tvungen att hoppa på väggarna. Och sen längst upp var det en thump som bara kraschar ner och dör mig direkt. Mm. Så jävla elakt. Och sen blockerar den vägen bara för jag släppte väl ner någon jävla bomb. Ja, den är för att det inte ska komma ut fler stycken skal. Mm. Ja, Marcus. Alla 19 coins. Okej, okay, Adam. Bra. Jag vet att det var länge sedan jag påminde dig. Så jag tänkte att du... Nej, någon av er tar det första, va? Ja. Already did. Är det några coins som är? Jag dog inte utan jag landade på on-off-switchen. Ofta. Ja. Vi ska upp här. Men nej, vad elaka ni är! Wow. Okej, det är två coins här och en nyckel. Okej. Wow! Nej! Wow, jävla sol där så jag trodde att du dör direkt. Okay. Det här är hemskt när vi är flera. Vem är det som aktiverar? Det är istapparna. Istapparna aktiverar någon fall. Istapparna aktiverar, okej. Okay. Så när den här trillar ner, nu kommer den aktivera. Har ni alla mynt nu på vägen? Du har! Nej men mynt, inte mynt. Ja, mynt. Ja, oh, just det, mynt var det också. Ja, ni får inte glömma att ha dem. Så lyfter jag upp er här som en snäll person ni är. Jag är en snäll person. Istappjävel! Nej, solen! Ah, tack! Alltså måste jag hela vägen. Den där falla. Wow! Ja! Hade jag knuffat dig där hade det varit extremt roligt. Det hade inte varit kul. Ja, varsågod.
Ja, vänta, jag måste vänta på mig. Men gjorde du så trött. Men det var ju eld där. Jag hade inte tänkt att hoppa. Nej, men så hoppade jag, dödade mig själv. Exakt, jag sa att jag inte ska. Jag är ju fan, jag visste att det var istappar där. Ändå hoppade jag in i dem. Gjorde du samma sak? Men fall då, för fan. Solen är ju i vägen. Åh, det här är skitjobbigt. Jag hatar flygande isblock. Jag hatar solen som är när det är, det är snö, det är vinter. Hur kan du hata solen? Det är fan kallt, det är ju jobbigt. Man. Nej, jag gillar kylan. Alltså, ni kommer ju komma ihåg ifatt mig bara på grund av det här. Ja. Ja, tjenare. Du är sämst. Ja, vi... Vad är han sämst? Så vänta, det är till coin här jag måste ta. Mm, du. Om du vinner det här nu. Så. Ja, det var inte alla. Jag har fortfarande ingen clear condition. Det är säkert coins där nere, så jag måste slösa lite tid på en hiss. Här nere. Ah. Är det säkert. Yes, det är coins här. Så varsågoda. Jag gör ingenting. Och ni gör allting. Hej. Marcus kommer ta det här nu. Ja. Jag boostar dig, för jag är snäll. Marcus, ja, så är det en orm. Det där är säkert det är sista. Det är sista coinen. Nej, det är det sista. Nej. Nej, var inte din där. Han dog. Han är sämst. Åh, man måste... Okej, okay, jag tror jag vet vad man måste göra. Men jag kommer inte hinna dit förrän ni har vunnit. Okej, ormen måste vi vänta på. Ormen måste respawna, ja. Jag lovar att det inte knuffar dig. Nej, okej. Okay. Hur lång är den här ormen? Lång. Vi ska följa den hela vägen. Där är den. Aj. Ja, här nere är det coins, ja. Japp. Är det här sista? Nej. Hej! Hej. Hälften. Ja, ja. Jag litar på dig. Det är bättre att vi... Eller för sig, det är bara en av oss som kan vinna. Det är säkert någonting där, men... Ja, jag hoppas på det. Wow! Snälla, sätt i sista här. Yes! Nej! Nej! Okay. Nej, det var en Josie. Jag trodde man behövde den. Nej, det var istället som kom med min på. För fan. Varför tog du inte av den? För att Elias förtjänade det faktiskt. Han gjorde grejer den här matchen. Ja, exakt. Hela den videon fan gjorde jag rätt mycket, alltså. Ah, shit, du vann bara för grund av det. Ja. Det gör vi nu. Då 2,5 sekund. Marcus, kan jag ge mitt halva poäng till dig? Ja, det kan du väl göra om du vill. Ja, jag ger mitt halva poäng till dig. Oh, shit, det verkar som att det blev lika. Vi måste köra en till. Ja, okay. Då kör vi en till. Okay. Tack så mycket, Aron. Det är regel. Men då kan du aldrig sluta ifall alla är okej med att ge varandra poäng hela tiden. Nej, men nu har jag ju 0 poäng. Så nu kan jag bli nollad. Ja, det är sant faktiskt. Så jag kan inte ge mer poäng. Han vill hellre bli nollad, annihilated och förlora. Vi kan ha en ny regel att man får men bara chans att vinna en bana. vi kan ha en ny regel. Man får bara ge sina poäng en gång. Och du måste ge alla. Ja. Fan, det vill bara gå dåligt. Det där var smart. Nej. Vi ska ha jävla någon. Nyckeln är i den där. Så. Det där var smart. Men var det där? Hur dog jag? Och hur dog du? För det är midnatt, det är natt som man glider. Och du hoppar in till vänster. Men vad fan, ge mig den fan. Du sa jag skrattar. Fan. Ta det lugnt. Oh shit, ta det lugnt. Vi måste ner under och typ blommar. Okej. Kan du göra det? Gör du det? Ja, men vi får vänta. Eller så gör jag det. Okay, ja, han gör det. Elias gör det. Han har ju inte gjort någonting den här matchen. Så. Nej, så han gör aldrig någonting. Så. Lika bra för han. Nej! Det är säkert en snubbe där, ja. Nej, jag trodde han skulle försvinna snabbare än så. Men vad? Hoppa upp i blocket, snälla. Nej, okej. Jag kanske kan få en ny då.
det kan jag. Hur missar jag? Ja, det. Alltså, hitboxen är ju kass, verkligen. Det där är så... Oh. Shit, BS, Vandor Barney Stinson, om ni inte känner till vad det står för. Absolut inte ett annat ord. Vad gör jag? Vad gör jag? Nej! Shit! Vad nära. Jävlar du. Det är en mushroom. Nej men alltså, jag såg inte ens den. Då blundar du eller? Nej, den var utanför skärmen när den hade laddats in. Oh. Alltså, varför skickar ni ner skott på mig? Varför skjuter ni mig? Vad är ni båda där nere nu? Eller vad? Ja, men ja, vi har planat planten. Någon har planterat en jävla massa blommor i vägen. Mm. När jag var här första gången så var de inte så aggressiva. Jag är jätteirriterad. Ja. Stora. Men alltså, hur ska jag ta mig förbi? Hur ska jag ta mig förbi? Okay. Bra. Varför är Marcus så bra på det här? Va? Alltså, för mig gick det skit. Jag vet inte ens hur ni ens lyckades dö så här, eller? För det är vi dog på kranen. Okej, okay, nu är jag här, Marcus. Jag skulle vilja säga hej till dig och... Nej, men... Va? Jaha, okej. Okay. Säg hej till mig då, jävel. Du kan säga hej till det här. Nej, jag var... Det gjorde att jag vann istället för... Ja. Kan jag ge alla mina pengar till Aron? Ja, du kan göra det. Jag vill ge alla Elias pengar till Aron. Det får du inte. Jag kan inte ha mina poäng, jag vill inte ens ha dem längre. Ge mig poängen. Jävlar. Jag vill lyckas nolla Elias, vad grymt. Jävlar så. Jag var helt värdelös i avsnittet. Ja, jag vill tacka Adam för andra platsen. Alltså för att han fick andra platsen. Och sånt. Ja, ha det så bra. Tack så mycket för att du kollat. Och hej då. Hej då. Hej då.